Fråga. Vilka är la ilaha illa villkor? Det vill säga, det finns ingen sann Gud värdyrkan, dyrkan utom Allah. Svaret. Dess villkor är sju. Första villkoret. Kunskap. Kunskap om innebörden av la ilaha illa Allah. En sådan kunskap som tar bort okunnighet om dess betydelse. Allah säger ha kunskap och vet att ingen sann Gud är värd dyrkan utom Allah. Uthman ibn Affan berättar att profeten, må Allah välsigna honom, sade den som dör och samtidigt har kunskapen om att ingen sann Gud är värd dyrkan utom Allah kommer träda in till paradiset. Andra villkoret, övertygelse. Övertygelse för den som yttrar trosbekännelsen med kännedom för dess betydelse med all säkerhet. Då tron endast berikar och gynnar om den är baserad på kunskap och övertygelse. Skulle tron däremot vara baserat på gissningar och antagande då är den inte till nytta. Allah säger, det sanna troende är de som tror på Allah och hans sändebud och sedan inte hyser tvivel, alltså, och sedan inte har tvivel utan kämpar med sina tillgångar och sina liv på Allahs väg. Dessa är de samfärdiga. Versen ovan nämner andra villkoret och att tvivel och antagandet på Allah och hans sändebud måste negeras för att villkoret ska uppfyllas. Det rapporteras att Abu Huraira, må Allah vara nöjd med honom, sa det. att Allahs sändebud, må Allah välsigna honom, sa. Jag vittnar om att det inte finns någon sann Gud över dyrkan utom Allah och att jag är hans sändebud. Varje tjänare som träffar sin Herre och inte har något tvivel på dessa två, alltså trosbekännelsen kommer att träda in i paradiset. Tredje villkoret. Godtagning. Acceptans. Godtagning till betydelsen av detta ord, la ilaha, illa Allah, med hjärtat och tungan. Allah nämner historier om tidigare nationer i Koranen och att de blev räddade och segerrika på grund av deras acceptans till Allah. Samt så nämns det hur andra nationer blir straffade och är bland förlorarna för att de inte accepterade och istället avvisade och vände ryggen. La ilaha illallah. Alltså, det finns ingen sann Gud värd dyrkan utom Allah. Fjärde villkoret. <laughs> Underkastelse. Underkastelse till vad 'illaha illa Allah' innebär samt låta bli motsatsen som är högmod och utlämning. Allah säger... Och den som överlämnar hela sitt jag åt Allah och gör det goda har fått grepp om det allra starkaste fäste. Det, det vill säga, tack vare... Det finns ingen sann Gud, vad dyrkan, förutom Allah, alltså La ilaha illa Att underkasta sig innebär att man överlämnar sig till sin skapare samtidigt som man tror och gör goda handlingar. Den som inte underkastar sig Allah och inte gör goda handlingar har inte heller vunnit något säkert fäste. Det är betydelsen av Allahs ord som kommer därefter. Då Allah säger om någon förnekar sanningen Ska du inte låta hans förnekelse bedröva dig? Till oss skall det återvända och vi skall upplysa dem om allt du har gjort. Femte villkoret. Sanningsenlighet. Det är att uttala trosbekännelsen, La ilaha uppriktigt från sitt hjärta. Då hjärtat speglar tungan. Detta villkor utesluter lögn och hyckleri i sitt uttalande och tro om Allah. Allah säger, tänker människorna att det ska lämnas för att det säger Vi har antagit tron utan att sättas på prov? Vi satte också deras föregångare på prov. Ja, Allah ska ge till, Allah ska ge till Känna de som talar sanningen och han ska ge till Känna de långaktiga och Det rapporterades från Mu'ad bin Jabal må Allah vara nöjd med honom att profeten säger, må Allah välsigna honom. Det finns ingen som vittnar. Det finns ingen som vittnar att ingen sann Gud är värd dyrkan, utom Allah och att Muhammed är hans tjänare och sändebud. Sanningsenligt från sitt hjärta förutom att det blir förbjudet för honom att träda in i helvetet. Sjätte villkoret, uppriktighet. Det innebär att rena sina handlingar från alla sorters avguderi, kyrk och dess nyans. Allah säger visst tillkommer all, tillbed, all tillbedjan Allah. Abu Hureyra berättade, må Allah vara nöjd med honom, att profeten må Allah honom, sa de mest lyckliga med min medling är de som säger det finns ingen sann Gud, vad dyrkan, utom Allah. Alltså, la ilaha illa Allah uppriktigt från sitt hjärta. Sjunde villkor. Kärlek. Kärlek för detta ord och dess innehåll samt betydelse. Även kärlek för dess folk som agerar ut med detta ord, La ilaha illa Allah, och håller fast vid det. Denna kärlek samtidigt som man håller sig, bort. Denna som man håller sig borta från allt som nollställer, La ilaha illa Allah och känner ett hat för det som nollställer Allah säger ändå finns det människor som vid Allahs sida sätter likar vilka de älskar så som Allah älskas. Men de som har antagit tron har en starkare kärlek till Allah. Anas må Allah vara nöjd med honom. Rapporterar från profeten, må Allah välsigna honom, att han sa Ingen av er har sann tro Förutom att jag är mer älskvärd hos honom, mer än hans egna barn och föräldrar och alla människor tillsammans. Och Allah vet bäst.